Charlie XCX och Billie Eilish. Det här är ju en thirst trap. Jo tack. Något så inåt helvete. Till och med jag blir lite blushig typ när jag hör det här. Jag bara, men så funderar lite på det här. För att det här är ju till Billie Eilish. Och då är det så här, det är ingen konstigt. Man tänker inte så mycket på det. Nej. Men jag tänker bara på typ om en bättre manlig artist hade skrivit den här texten. Säg att en svensk artist hade gjort det då. Ja, nej, men jag alltså, vill se dina trosor nu. Ja, ja, det är allt jag tänker på. Ja, okej, bror, alltså chilla. Ja, det blir restraining order. Hade det varit en manlig artist så hade det ju blivit dramaskri om det. För det är såhär, vadå, försöker du lockas med tjejer? Om Pontus Rasmusson har gjort det. Ja, det är ju det. Folk pratar om jämställdhet. Det kommer aldrig att vara det. Det kommer aldrig att vara det. Alltså, så här, och när man pratar om jämställdhet så tror jag att folk snackar väldigt mycket. Folk har fått för sig att män har rätt till allting och kvinnor har inte rätt till något. Hej! Ja, fan vad kissnade jag blev. Såklart. Såklart. Så fort jag sätter igång kameran. Då min blåsa bara... Du glömde väl inte mig? Idag är det tisdag och klockan är 20:01. Jag känner att tiden är så knall. Jag vet inte riktigt hur jag ska få ihop allting hela tiden. För att jag gick upp tidigare idag för att lämna Ian på förskolan 7:30. Så han kan äta frukost på förskolan. Sen går jag och tränar. För sen går hem, duscha, sminka mig. Nu är det ju inte så här vanligtvis. Men idag så blev det ju sådär att jag var tvungen att köra Krille till skolan. Idag körde jag Krille till jobbet samtidigt som jag hämtade vår beställning från Willys. Så jävla. Det är så jävla gött att man kan beställa mat på internet och sen bara åka och hämta. För det finns ingenting jag avskyr mer än att handla i matbutik. Jaha, har du käkat blängsilta du eller? Jag har några saker här som jag ska stoppa in i skafferiet först, men jag måste ju dock rensa här. Här är också så här, alltså jag fattar, det är så jävla organiserat och rörigt här. Vad är det här? Vad sker? Alltså det är så här, du har hej då fem olika glas, en av varje. Jag måste rensa ur här och organisera om, för jag får panik. Det är liksom så här, man ska inte ha det röret omkring sig, speciellt inte om man har så special needs som jag och Krilla har. Jag har dock blivit så jävla mycket bättre på att inte ha det stökigt omkring. Alltså jag ser ju till att ändå ha det rent och relativt i ordning. Jag är bra mycket bättre på det nu än vad jag var när jag var typ 23. Alltså när jag bodde i de här ettorna, du vet. Nu ska jag dock åka bort till morsan för hon behövde sin bil igen. Vi får ju låna mammas bil emellanåt nu. Den, och jag ska visa er, alltså den här bilen är så jävla ikonisk. Ni ska få se. Lilla Barbie-bilen, alltså titta på den är rosa. Liten Suzuki Alto från typ 2010. Väldigt, väldigt litet bagage. Man kan inte ta med sig någon barnvagn eller så i den. Men vi behöver ju knappt den nu eftersom att den är så stor. Åh, den är lite lortig och dammig dock. Den är så jävla charmig den här bilen. Jag gillar verkligen äldre bilar. Jag tycker det är så charmigt att köra dem. Jag älskade ju min, vad heter det, Volvo. Jag hade ju en Volvo S40 från 99 innan jag skaffade Forda. Det finns många ikoniska videos ifrån när jag körde den bilen. Mycket allsång och karaoke och grejer i den bilen. Jag ska fan ha den här platsen! Fucking Volkswagen. Du tror du kan dominera det här landet. Ja men var klar nu för helvete, Kia. Yeah, jag vet inte vad den här GPS-horan vill att jag åker. In vänster till Malmövägen. Ursäkta mig! Ursäkta! Ja, jag behöver fråga lite om väg. Vet du möjligtvis vägen till Malmö? För att, I'm lost. Oh my god! Vad fan gör de? Man kan väl inte svänga där? Nej! Kom fan inte ta min plats nu i hora alltså! Nej! Du tar det inte! Nej, tack. Bra. Det var ju liksom en bil som körde emot mig som skulle ta den här platsen. Som såg när jag skrek det. Och han började ju skratta när han får syn på mig. Ah! Nu undrar ni säkert vad fan det här är för någonting. Like fucking really, har du en rattkrycka på din ratt? Ja, det har jag. Because Malmö. Okej, hörni. Ah!
Du kan ju ta in armen innan du stänger dörren kanske, ditt jävla mongo. Så. Det här bältet är så känsligt. Man kan inte... Jag minns en gång när jag skulle köra, alltså hade jag inte tagit på mig bältet, så jag satte på mig bältet samtidigt som jag körde, för jag hade bråttom iväg. Så bara... Fan! Känner mig som Barbie när jag åker runt i den här lilla bilen. Speciellt nu när jag har liksom... Pink nails, blonde hair, och jag känner mig verkligen som Barbie. Nu bär det hur som helst av sin morsan, för hon behöver ha bilen tillbaka. Så kör hon mig tillbaks hit förhoppningsvis, så att jag kan sätta igång och... klippa videon som ni förhoppningsvis redan sett då. Tanken är också att jag ska sätta igång och filma en Sims-video faktiskt den här veckan. Och för er som är medlemmar av Patreons, ni kommer ju få se den ganska så snart. Men för er som inte är medlemmar eller sura patroner, så... ni kommer ju få se den om typ 2 veckor. Det är lite den förmånen man har när man är medlem på antingen Patreon eller på YouTube. Är just Sims-videorna kommer det vara lite drygare för alla andra att se. Det är den dealen jag har. Helt enkelt, om ni ska ha era sabla Sims-videos. Jag tycker det är roligt att göra dem, det är inte det. Men det är bara det att jag, det är typ jag som sätter pressen på mig själv att det måste vara på ett visst sätt när jag filmar dem. Jag tror att jag måste försöka hitta ett sätt att komma ur det tankesättet, för att jag vet inte, jag stressar mig själv typ helt i onödan. Så, nu är jag hemma igen och tiden känns så jävla, alltså grejen är att jag ska hämta honom 4:30. Jag hinner väl säkert, men det är det. Det är inte helt säkert. Jag ska sula i mig lite kvarg och pissa. Och sen måste jag sätta mig och arbeta. Arbeta för vårt land. Bidra. Bidra till samhället. Genom att betala på tok för mycket skatt. Men jag tycker faktiskt, alltså skatt i all ära. Jag tycker verkligen skatt, ja absolut, men... jag knegar för att hälften ska försvinna. Och så är det typ så här våldtäktsmän som får skadestånd på 800 000. Man bara, jaha. Okej. Okay. Jag kommer frysa om jag sitter så här. Jag fryser redan. Jag kan inte sitta still och ha kortkläder. Då blir det kallt. You take a chance, I make you smile. It's too bad, you don't even know me. Så, nu är klockan snart 4:30. Jag är på väg att hämta Ian. Vad skönt det är. Det är så jävla gött. Jag ska hämta Ian nu. Och sen så ska jag slänga in en tvätt. Jag måste in och laga mat. Jag blev inte ens klar med videon. Alltså, den ska ju upp idag för medlemmar och Patreon. Så att... hur fan kan jag liksom inte hinna när jag gick upp 7? Vad är det jag har gjort istället liksom? Jag har inte gjort någonting istället, det är det som är grejen. Jag var ju i och för sig, jag hämtade mat och grejer och det tar ju, alltså tid går alldeles för fort. En timme liksom, ingenting. Nu är det ju så här kaosigt i Ians rum istället då. Men nu ska jag packa ihop all 60 tvätt och till dödsstugan. Så jag krävar chokladbollar så jävla. Nu har jag en sån här chokladboll som man nyser, det bakar fett mycket. Har jag också upptäckt då att jag är laktosintolerant. Alltså den fan är... alltså så jävla tuntigt. Ska jag vara en sån som går på fik och på restauranger och grejer? Är det laktos i det här? Är det laktos i det här? Nej, alltså Jag har alltid tyckt så jävla synd om folk som är intoleranta mot saker och ting i mat. Som inte har liksom all möjlighet att äta vad fan de vill. Begränsningar överlag är jag väldigt känslig för. Så här, jag ska kunna göra vad jag vill. Så att inte kunna äta vad som helst för att det är mjölk i. Alltså, skojar du med mig? Krille testade att göra laktosfri korvstroganoff igår och min mage har inte liksom inte reagerat. Däremot så åt jag ju kavari förut. Kavari. Som inte är laktosfri och min mage bara... du kan inte lura mig, vet du. Alltså jag orkar... jag bara tycker det är så töntigt att jag är laktosintolerant. Alltså bara, gud! Du har levt på jorden i 30 år och så här. Kan du inte dricka mjölk? Alltså va? Det finns ju de som är liksom... som inte tål ett skit. Alltså för det är noll. Vad äter de för någonting? De som är typ allergiska mot precis allt. Gluten, nötter, laktos, you name it. Alltså, finns ju hur mycket som helst att vara allergisk mot. Gräsallergi, alltså allt bara...
How are you still alive? Alltså hur? Är du hungrig gubben? Men älskling, det är klart du ska äta. Men jag vill äta yoghurt. Jasså. Det vill du. Det vill du, min son. Banan-yoghurt. Mm, äter man till frukost, hör du. Men det äter man till middag. Om du undrar varför han har en blåtira så har jag slagit honom. Nej, sånt ska man faktiskt inte skämta om. Nej, han har slagit i... Vad var det du slog i för någonting igen när du var med pappa? Vad har du gjort med ögat? Jag slog i bussframstolen. Ja, du slog dig på busstationen, men vad slog du i på busstationen? Vart var det du slog i? Det gröna. Gröna. Det gröna. Handstycket. Gröna handstycket. Han slog i någonting i alla fall när de skulle åka till Hågfors. Där hans pappa är ifrån. Hans farmor och farfar bor ju där. Så de hade varit i Hågfors i helgen och lite. Såg ni det där? Det var en varm korv. Det var en varm korv. Du är så gosig igen. Det har alltid varit så gosig. Men du var väldigt gosig när du var en bebis också. Ja, men nu är inte jag gosig. Jo, nu är du också gosig. Du vet att mamma och Krille tycker att det är jättemysigt när du vill sova hos oss igen. Så det är inte det att du inte får sova hos oss. Men vi vill ju gärna att du ska kunna sova i din egen säng också. Eller hur? Det är ju mysigt i din säng också. Okej, då tar vi fram en sån här då. Som vi lägger allt förmultnat i. Alltså ni ser ju det ser ut så här. Jaha, den här är Spremans ny så den är inte heller gammal. Den är inte heller ny. Gud, kom ni ihåg när? Jag vet inte hur många av er som har följt mig så länge. Men jag har en gammal video på min kanal här. När jag rensar mitt skafferi i min första lägenhet som jag bodde i. Bakom mig här, den här skåpet här. Jag har inte rensat det här skafferiet sedan jag flyttade in den 5 december 2014. Det mesta man ser här inne, det är pant. Alltså det ligger hela den här översta här är fyllt med pant. Åh jävlar! Ah! What? Varför gjorde jag det där? Titt! Det var typ ingenting här nu. Varför det?
Det var ju svinbra. Simon sitter ju där. Ja. Han sitter på kristat och vi får sitta där. Jag får nog sitta där. Mm. Jag sa till henne att jag får sitta där. Jag har tagit av mig håret så nu ser jag ut som en ballettdansös. Funkar inte fläkten? Vad är det för fläkt? Ja, men den är inte ikopplad. Den kan du ta. Okej. Okay. Vad är det? Vad säger du? En keps. En keps? Ja! Alltså du måste ju inte ha keps nu, det är kväll. Solen är inte så stark nu. Det går bra ändå. Jo! Har du sett det på väggen igen? Det sitter två stycken spindlar. Var? Där sitter den. Och där sitter den. Jättelånga ben. Jag tänker att spindlar. Ja, det är bra. Nu är det så lite att ha keps på sig igen. Det är ingen behöver vara ledsen. Va? Du kan faktiskt prata med mig. Kolla, där sitter också en stor spindel. Var? Här. Här. Titta på det pekar. Långa ben. Väldigt långa ben. Det är så att den Ian Fielding. Nej, så gör man inte. Varför gjorde du så? Att lägga. Varför gjorde du så? Så gör man inte, Ian. Bluetooth mode. Bluetooth mode. Varsågod gubben. Ponsar du någonting åt dig här? Barn har somnat. Jag ska tvätta bort mitt smink. Och vi gör det. Det här tvättar jag bort mitt smink med och rengör ansiktet med. That's it. Nu har jag den här. Face cream.
en rosa facecreamen från Ako. Nu blev jag klar. Nu blev jag klar. Min framförhållning är sämre. Min framförhållning var fett bra när ett tag. Jag hade ändå liksom typ flera videos på lager. Och gjorde ändå fler. Så jag, aldrig, så jag behövde liksom inte stressa för flera veckor. Och nu är bara, nu är jag efter igen. Jag ska göra en chokladmål nu. Jag upptäckte att jag är laktosintolerant. Är du där? Har du testat dig? Alltså, nej. Nej, du ska säga inte att du är laktosintolerant. Jag har inte testat mig. Okej, jag tror att jag är laktosintolerant. 50, 100, 150. Tror du inte att jag har sagt så där förut också? Ja, men, grejen är ju laktosintolerant. Ja, men grejen är ju att jag får ju jätteont i magen av att äta alla mjölkprodukter. Men jag äter laktosfritt för att plötsligt inte ont i magen. Du får ju kolla det där. Ja. Så mycket grädde och grejer jag har i matlagningen. Det är inte varje gång heller, eller hur? Fast jo, jag säger det bara inte. Jag är så van nu. Så det är alltså varje dag? Ja, typ alltså. Jaha. Ja. Då får du ju kolla upp det då. Så det har ju ingått i min vardag, tomt i magen. Va? Nu kommer det där magontet som måste jag. Ja, men om det är laktosintolerans eller inte. Eller vad heter det? Laktosintoleranthet. Eller inte, där får du kika. Laktosintoleranthet. Laktosintolerans tror jag är, så som du sa från början. Där går kärringjävel. Jävla kärringjävel. Det, alltså när du säger sånt där, det blir jag liksom aldrig triggad av någonting. Vad säger du? Jag blir aldrig triggad av att du säger sånt där grejer, kärringjävel. Du blir inte triggad av det som man blir triggad av? Nej, alltså det jag bara, jag fattar ju att du säger det på skor. En sling. Vad är det? Inte hästflugor. Hästflugor? Jag vet inte, jag frågar, är det inte det? Det ser inte ut som en häst då. Och den som har kommit på det är ju helt tappad. Visst ni att Bente skräpar ner i naturen? Förlåt? Ja. Vad säger du nu? Bente skräpar ner i naturen. Hur då? Slänger grejer. Nej. På marken. Nej! När gjorde jag det? Menar du när vi var ute? Och jag slängde papperspåsen i vattnet? Ja. Papperspåse. När vi var i skogen. Va? Vad gjorde jag i skogen då? När vi parkerade bilen. Då slängde du muffins. I skogen. Men plockade jag inte upp den? Jag vet inte. Jag sa att jag skulle göra det. Frågan är om du hade plockat upp den. Om jag... Nej, men jag plockade upp den. Och så la jag den i blommat vid. Jag vet inte om du testade mig. Är han en sån som jag kan slänga skräp på gatan med? Eller måste jag ta upp efter mig själv? Jag brukar faktiskt inte slänga skräp på gatan sådär. Men jag gjorde nog lite sådär också för att jag ville provocera dig. Vill du provocera mig? Jag tror inte att han hoppade med det faktiskt. Jo, för att jag... Dels att jag bara säger, haha, titta vad jag gör. Det var absolut inte något sånt jag fick från den momenten i alla fall. Nej. Men samtidigt så var det så här, vad fan ska jag göra av det här? Det är nog mer den, tror jag. Att det var ungefär som att hon slängde den. Och sen så, som, det var inte som så att hon gjorde det på ett retsamt sätt. Utan det var typ bara... Så hanterade hon det. Mm-hmm. Kan du mosa upp det med sig? Ja, om du vill ha lite lök i. Jag ska mosa med andra grejer nu, ja. Men hör ni vad, hon är så bortskämd. Jag hatar den här delen. Att mosa ihop det. Det är det värsta jag vet. Jag hatar den här delen. Att mosa. Men kan du mosa den där åtminstone då? Eller? Han är ju mosa med snälla älskling. Han stör ju ingen. Jo, det gör den. Den stör mig. Varför då? Men för att den är störig, det ser du väl. Ta ut den i alla fall. Nej. Men vadå nej? Jag vill inte ha det där äckligt här inne. Kom. Nu flyger du inte på 50 till. Man drar inte då en horunge. Men... Simba, det är du som ska göra det här egentligen. Ja. Hej då. Fy fan vad gött det är. Alltså det är så jävla gött. Märkte du först nu att jag var här eller? Jag har varit här sedan 12. Jag tänker att jag avslutar här. Tack så mycket för att ni tittade idag. Och glöm inte att bli sura personer. Eller medlemmar på kanalen. Och få tillgång till massa roligt content tidigare än precis alla andra. Och glöm inte följa mig på Instagram och Snapchat så hörs vi snart igen mina kära små mandarin
galare. Då ses vi på väg med att 4 personer eller medlemmar på kanalen och få tillgång till massa roligt content tidigare än precis alla andra. Glöm inte att följa mig på Instagram och Snapchat, så hörs vi snart igen, mina kära små mandarin skalare. Då ses vi på väg med att